Så det jag tänkte göra nu det är att introducera talet e. Så talet e. Och du känner säkert igen talet e sen tidigare från tidigare studier. Så talet e, det är om vi har en exponentialfunktion a upphöjt till x. Så om vi tittar på y lika med a upphöjt till x. I alla fall om a är större än 1 så är det någonting som växer på det här viset då. Går genom ettan. Och du är säkert bekant med att det finns precis ett tal på den här basen. Basen A, nämligen just talet E, som är ungefär 2,72. Som gör att om jag skulle derivera funktionen E upphöjt till x, som jag deriverar E upphöjt till x, så får jag tillbaka samma funktion. Och det innebär ju, det innebär precis att om jag tar och tittar på någon punkt här, jag har x här nere, och jag tittar på lutningen till tangenten i den linjen, så är den här lutningen i varje punkt längs den här samma som funktionsvärdet. Så jag har samma lutning som jag har funktionsvärde. Och det gäller bara om jag har precis det här talet e då. Men nu ska jag införa talet e, och det tänkte jag inte göra på riktigt samma sätt här. Så jag kommer införa det på ett helt annat sätt. Men vi kommer se att talet e vi inför nu, det kommer ha precis den här egenskapen senare som vi är vana vid och som vi är ute efter, just den här egenskapen. Och nu är det här under rubriken gränsvärden, så man kan fråga sig varför. Men anledningen är att vi ska införa talet e som ett gränsvärde av en viss funktion. Och den funktionen jag tänkte studera är följande. Så vi bildar 1 plus 1 genom x upphöjt till x. Och låt oss studera vad som händer med den här funktionen för stora värden på x. Ja, vi kan ju börja beräkna om vi sätter x lika med 1. Då blir det huvudräkning här. Då har vi 1 plus 1. Det blir 2 upphöjt till 1. Så det blir lika med 2. Och nu ska vi studera stora värden, så jag kommer att öka ganska snabbt här. Om jag tar 10, då har jag istället 1 plus en tiondel upphöjt till 10. Och slår jag det, då får jag slå det på räknare här. Det blir alltså ungefär 2,59. För jag får ju här 1 plus en tiondel är 11 tiondelar, 1,1. Och så upphöjt till 10. Så jag ska multiplicera, jag har 10 stycken faktorer, 1,1. Ungefär 2,59. Om jag tar 100 så får jag visserligen ett tal väldigt nära 1 här. Jag får 1 plus en hundradel, så det är 101 hundradelar, 1,01. Å andra sidan ska jag ta 1,01, jag ska ta 100 faktorer av det. Så jag kompenserar genom att jag får mindre värden här, men jag får fler faktorer hela tiden. Och det visar sig, om vi slår det på räknare, att det blir ungefär 2,7. 2,70 till och med om vi har avrundat till 2 decimaler. Och fortsätter vi nu så här, om vi tar 1000 så kommer jag få ungefär 2,72 avrundat. Så vi säger här att det verkar ju stabilisera sig kring något värde. Om jag tar större och större värde på x så börjar det närma sig något värde här, ungefär 2,7 eventuellt. Och det är precis så vi definierar. Vi definierar talet e. Så vi tittar på gränsvärdet när x går mot oändligheten av den här funktionen, och det gränsvärdet vi får, det kallar vi e. Så vi kallar den för e. Och e visar sig då vara ungefär 2,72. Om vi tar med några fler decimaler här så är det 2,71828 och så vidare. Så vi har en oändlig decimalutveckling här. Och talet e är uppkallat efter den schweiziska matematikern Leonhard Euler, som verkade på 1700-talet. Mycket berömd matematiker. Så e som i Euler. Där är ett litet problem här. Nu har jag sagt att vi definierar e som gränsvärdet. Problemet är, vet vi verkligen att den här funktionen har ett gränsvärde? Så alla funktioner har ju inte ett gränsvärde. Det behöver inte vara så att den stabiliserar sig. Men man kan visa här att den här funktionen, för det första så kommer den alltid vara växande. Man kan visa att den är växande. Och dessutom så kan man visa att den är uppåt begränsad, den här funktionen. Så vi har någon övre gräns som den inte kan överstiga. Och det är en allmän egenskap hos de reella talen, att har vi en uppåt begränsad växande funktion så har den ett gränsvärde. Och det gränsvärdet kallar vi för e. Så då har vi infört det
som det här gränsvärdet. I samband med att vi inför den här talet E och tittar på det här gränsvärdet, så låt mig göra en kommentar. Om vi tittar på 1 plus 1 genom x upphöjt till x. Så det är väldigt lätt att tänka här, om vi tänker att vi skulle bestämma det här gränsvärdet utan att känna till hur det ser ut, så är det väldigt lätt att tänka på följande vis. Ja, vi tänker att 1 genom x, ja, det går ju mot 1 genom x, det går mot 0 när x går mot oändligheten, så den går mot 0. Så då tänker vi att den här, ja, den går mot 1 upphöjt till x när x går mot oändligheten. Men 1 upphöjt till x, oavsett vad x är, så är 1 upphöjt till x, det är lika med 1. Så slutsatsen då skulle bli att gränsvärdet är 1 när x går mot oändligheten. Men det såg vi, det stämde ju inte. Gränsvärdet blir ju e, så det blir inte lika med 1. Så det här är problemet, det här är ett felaktigt resonemang. Och anledningen till att det blir fel när man tänker så här, det är att vi, när vi gör den här gränsövergången, så gör vi inte en gränsövergång på alla x samtidigt. Det vill säga, jag gör en gränsövergång och så har jag kvar x här borta. Så det här brukar kallas för stegvis gränsövergång. Vilket inte är tillåtet, för då behöver vi inte få ett resultat. Så stegvis gränsövergång. Så när vi gör en gränsövergång här, så måste vi ta hänsyn till att samtidigt som den här går mot 0, så ökar det här x:et. Så när jag får faktorer som närmar sig 1, så får jag ju tal som närmar sig 1 också. Men samtidigt så har jag fler och fler faktorer som jag ska multiplicera ihop. Så att jag måste ta hänsyn till detta samtidigt. Så jag får inte ha kvar några x när jag gör en gränsövergång, utan jag måste göra hela övergången samtidigt. Vi ser ju här också att i och med att den här basen här går mot 1 och x:et här går mot oändligheten, så är det här en ny typ av gränsvärde. Så det är ett gränsvärde av typen 1 upphöjt till oändligheten. Och det här 1 upphöjt till oändligheten, det är ett nytt, vad jag brukar kalla för farligt fall, där vi inte kan säga någonting direkt om gränsvärdet. Vi kommer att se fler exempel på gränsvärden på den här typen, av den här typen, men där vi inte får talet E, utan vi får något annat gränsvärde. Så det är ett farligt fall, vi kan inte säga någonting direkt.